Good evening, everybody. It's a joke, don't worry about it. Välkomna tillbaks till, efter ett litet uppehåll har det varit på min lilla kanal här. Men what for? Men what for? What for? What for? What for? Vi förlorade senast mot Tottenham 2-1. Jag gjorde ett litet experiment. Jag la till den gamla overpowered OP-taktiken 4-1-4-1. Och voilà, med hög press. Och vad händer då? Jo, gröna pluppar börjar dyka upp. 3-2. Satt lite långt inne där, men Pereira med en hattrick. Och Kabasele utvisad mot Leicester. 2-0 borta mot Crystal Palace. Sen mötte vi Kettering Town i FA-cupen i tredje omgången. Vann där med 3-0. Rotera lite. Spela 2-2 hemma mot Liverpool, vilket var mycket fint. Mycket bra gjort. Vi hade 2 mål efter en kvart. Jag tänkte, oh yeah, taktiken. The tactic is overpowered. Let's do it. Men det var 2-2. Mané med 2 mål. Och efter det mötte vi Bournemouth. Och Danny Welbeck gjorde det enda målet i 81 minuten. Sen fick vi pisk igen av Arsenal. Det gick inte att stoppa dem. 4-2, även med den här taktiken. West Ham, sedan efter det 2-2. Andre Gray gjorde mål i sista sparken. Och i dagens avsnitt ska vi möta Norwich i Premier League. De ligger på 11 plats. Och vi ska även möta Everton hemma i FA-cupen, fjärde omgången. Så om vi tittar på FA-cupen så vill de att vi ska nå femte omgången minst. Och det här är fjärde omgången. Så de mer eller mindre vill att vi ska slå Everton. Men just nu är de nöjda för att de kanske går och klickar på den här liksom separat. Nej. De ser väl att okej, Everton gör kanske inte så mycket om vi åker ut. I ligan då. Vi möter 11:e plats Norwich. Så att det här är en, vad man klisché klassiskt säger, en 6-poängsmatch för oss. Och ni ser här att vi har hoppat upp från 14:e och ligger stabilt på i mitteplansering med Watford, som för övrigt håller på att fundera på om de ska byta logo, emblem. Om jag är duktig nu så jag redigerar in en där vilka de ska byta till, kanske, vi vet inte. De har gjort det rätt, de har låtit fansen få rösta och till och med göra emblem, tror jag. Och nu är det sista, om de ska ha kvar älgen eller om de ska byta till det här lilla biet. Jag gillar båda, men jag tycker om Pentagon-varianten som den här röda älgen är. Att det är liksom en fyrkantig emblem. Men den här som de kanske ska byta till är ganska snygg också faktiskt. Så är det. Och jag har inte spelat FM på ett par dagar, så det här kommer kännas jättekonstigt. Vinicius Junior vill inte komma till oss, va? Jo, 560 millar skulle vi kunna plocka innanför. Why not? Om de ger mig 2 miljarder att värva för i sommar, Watford, så varför inte? Watford mot Norwich. Let's go. Jag tror att vi kör Shabola Korea Matt. Okej. Jan Matt för övrigt har skrivit på för Al Hilal, så att han kommer lämna. Och vi har några dagar kvar efter dagens avsnitt, så att säga. Så har jag 5 dagar på mig att försöka hitta någon spelare. Och ja, vi har lite pengar att röra oss med. Så att vi får se hur det ser ut på den fronten sen, om vi kan hitta någon backup. Det är väl framförallt ytterback, en högerback vill jag in, men behöver inte hitta just idag. Som sagt, 4-1-4-1 taktiken är ganska overpowered, och framförallt så måste du spela med hög press i FM20. Alla, i typ alla andra lag gör det, så att du kommer få stryk 80% av gångerna om du inte spelar med hög press, känns det som. Det finns säkert andra
Och det här är också en annan bugg. Typ 75% av alla mål från betan är långskott. Så jag sa lite ironiskt att man borde spela en tvåbackslinje med 8 mittfältare framför. Bara för att ta långskott. Will Hughes smattrar på. Jag tycker om långskott. Det är trevligt. Men det ska inte vara för mycket. Samtidigt som det är många när de kommer i frilägen när det är typ två anfallare och en back. När ena anfallaren bara skulle kunna passa en sidledspassning och göra mål. Så tar de mycket avslut själva hela tiden. Vilket också är lite störigt. Och det där är också störigt. Att han bara kan lägga en liten strumprullare ner i det hörnet. Och Norwich har gjort mål. Löpningen där som vänsterbacken inte plockar upp. Målvakten. Vad gjorde han? Försökte rädda den med tåspetsen typ. Annars så ja, det är lite små buggar som sagt som du ska tillhöra en beta. 1-1 i halvlek. Jag säger att jag är inte nöjd med den insats. Jalla, jalla kompis. Nu då. Cathcart. Janmat. Willy George. Pereira. Doucouré. Kläm på ett skott. Janmat. Han har det där. Men inte det där lilla, lilla extra. Som sagt. Kryss. Är inte hela världen. Men en 3 poängen hade ju varit smarrigt. Jättesmärrigt. Det får Leo Pereira. Ut igen. Så ja. In igen. Instick. Pereira. Ah, domaren. Straff. Sen hoppas jag att de också... Här kommer Timo Pukki. Han gör alltid mål. Yes. Men var. Det är alltid var. När de tittar på var så är det hela tiden... Det är aldrig att bollen är över mål och tittar på var. Det är alltid svårt, man är det var så vet man att ah, det är inte mål. Så det är bara att klicka bort. Jag hoppas att de liksom ändrar om det där lite. Troy Deeney. Oh, sista det han gör i matchen är att missa mål i friläget. Nu har jag hyllat den här OP-taktiken. Men så förlorar vi. På YouTube. Första matchen. Med den taktiken. Med 3-1. Nej. Men vi lirar ju som sagt med Bachmann. Som också är klar för en annan klubb, va? Går till Sturm Graz. Våran fenomenala. Fenomenala. Våran hyfsade andra keeper. Forster är fortfarande skadad i 2-3 veckor till, någonting sånt. Tyvärr. Och det är offside. Så jag det. Ja. Var. Var betyder inte mål. Det där var betyder det här spelet. Chabla mot Sar. Eller ska vi slänga upp Deleveo? Ja. Nej, det var ingen trevlig start på den här avsnittet. Torska mot Norwich. Kom igen då. Nu då. Ja, do it. 2-2, please. Så ja. Gerard. Mycket bra. Han är lite för bra för Watford. Det måste sägas. Han har en höjd som ingen annan i klubben har. Och därav Manchester United där och sniffar på honom. Säger de. Och jag säger. Vik hädan. 2-2.
Jag tar det med tanke på att vi räddade poängen där. Yeah! Intressant. Ska vi se hur mycket cash vi har att leka med. Vi har 286 miljoner och 3,87 miljoner i lönebudget. Så att det finns lite att bolla med. Har jag ljud i mina... Nej, jag tyckte det lät som det. All right, mot Everton och FA-cupen. Bam! Yes, vi är tillbaks. Watford mot Everton, FA-cupen. Och vi har värvat en spelare för alla våra cash. Minus 2,6 miljoner i månaden. Jag kanske borde försöka sälja någon. Har vi någon som typ inte lirar? Ja, nu såg ni vem där jag har värvat, men Sar Jao Pedro har inte fått spela så mycket än. Vi har värvat Odson Edward från Celtic, som på riktigt, han kan inte sluta göra mål för Celtic. Han är bara 22 år, fransmannen från PSG som Celtic värvade för 2 år sedan. 17 avslut. Ja, ni ser vilken kille vi har värvat. Gick på 275 miljoner. Och direkt så vart Gray orolig över hans plats, och det ska han vara, för han kommer vi definitivt, Gray kommer vi definitivt skeppa i på sommaren, under sommaren här. Kanske ge Gray lite speltid bara för att höja upp hans marknadsvärde. That's how you do it. Använder föreslagen trupp, Augustinsson tillbaka, Capazzelli, Cathcart, Janmaat, Capoe, Decoré, Chabola, Pereira, Edouard, Deulofeu. Vill ha med Jao Pedro lite mer. Roydini får sitta på läktaren. Jaha, han är på landskamp. Queena då. De har en fin trupp ändå. Fördelen med att ha vad heter hans ansikte? Troy Deeney som lagkapten, är att så fort någon som Gray bara jag är orolig för att Edouard tar min plats som anfallare, säger man bara Troy Deeney, snacka med Gray. Och han bara, det är lugnt. Jag snackade med Troy Deeney. Han sa åt mig att jag inte skulle vara orolig. Så det är bra med Troy Deeney. Vet du, truppen, den fixar det mesta. Lämnar vi in. Nu ska vi piska på 11 eller 12. 11. Piska på Everton här. Som har ett väldigt bra lag. Faktiskt. Sigurdsson som var väldigt bra i Swansea. Richarlison som var väldigt bra i Watford. Moise Keane. Hyfsad i Juventus. Ja, bra lag. På bänken sitter Maverick Pastore i den saven. Matteo Walcott. Iwobi. Kanske skadad. Who knows. Dessa tunnelintervjuer. Premier League. Orkar inte. Okej, Edouard. Visa att vi har gjort rätt köp. Vi har lagt pengarna. Jag försökte även värva Gabigol. Gabriel Barbosa. För er som inte vet vem det är. Ja, optimistiskt. Deulofeu, men jag gillar skottet. Gabigol, Gabriel Barbosa. Krävde lite saftig lön, tyvärr. Så att det blev ingenting med det. De var Edouard och han är ju lite liknande. Är det att jag har för hög backlinje, va? Standard. Så. Nu ska vi inte släppa in några sådana bollar. Sidbe för övrigt i Everton som de värvade från Monaco. Spelare som jag gärna hade sett i Arsenal. Men nej, det blev inget med det. Vi har ju en fransk talang, vad här hittar han på här? Nej, missar vet du. Hittar han Sidbe? Edouard, men stenhård nick rakt utanför mål.
Ja, pressa då. Måste pressa hårt där när de spelar ut bollen kort. Här då, rensa. Kabasele, inte helt såld på grabben. Kommer nog definitivt försöka värva minst en ny mittback under sommaren för de pengarna vi har. Hittade en schysst belgare, men de ville ha 900 miljoner för honom, så det blev inget det här fönstret. Men kanske till sommaren. Augustinsson med hörnan. Whips it in. Pereira. Whips it over. Bra räddning av Pickford. Augustinsson igen. Hörna nummer 2 eller 3 är det nog. Oj, flippeboll. Alla bara står och sparkar bollen in i varandra. Jan Matt med munkfrisyr. Varför har han liksom en monkeybutt här uppe? Jag vet inte. Ta bollen då. Bollen låg ju framför dina fötter. Oh. Suck. Kräv mer. Nu, Edward. Serenity now. Serenity now. Serenity now. Hej. Här då. Jan Matt. Edward, nicka fram den. Till Delofeo. Du kan ju passa. Det finns den här funktionen i fotboll som heter passa bollen. Jag tycker det kan vara någonting att bara testa på. Riktigt tråkigt. 1-0 i halvtid. Trycker upp offensivt. Tryck framåt nu då. Fint uppspel här nu. Augustinsson spelar in bollen. Till Chalbala. Nu då, Edward. Nu. 275 miljoner kronor rakt ner i toaletten. Augustinsson. Hörna nummer 45. Cathcart. Varför har halva min backlinje gula kort för? Hänger inte med i vändningarna. Men vad är detta? Pereira hade ju inte gjort ett jota den här matchen. Kinoan kommer in. Shabla. Mot Shabla. Will you? Kan vi få upp laget? Lite upp med passningarna. Passa till bollmottagare. Låter ju konstigt. Något rakare. 80 minuter spelade. Nej. Jaha, men tryck då. Oh. Ja, det var ju FA-cupen där då. Skönt. Skönt att slippa spela den. Edward fick debutera. Vad säger de om FA-cupen? Misslyckades, tummen ner. Men hallå, jag åkte ut i fjärde omgången mot Everton. Det är inte kattpiss vi möter. Har ni sett deras trupp? Everton ligger för övrigt. Okej, det är kattpiss vi möter. Ah, okej. Typiskt. Ah, ja, men så kan det vara. Vi tackar för idag och vi säger på återseende här från Josti-kanalen. Det var Kuba som säger bye bye. Bye bye.